Välkommen till Savepunkt, jag heter Samson. Jag heter Frankie. Vi kommer nu att starta en ny liten serie. Vi kommer spela Amnesia Fortnight-spelen, eller prototyperna ska man kalla dem snarare. Jag är så sugen på de här spelen så att jag spricker snart. Ja, de här kan du skaffa dig genom att betala för en Humble Bundle, precis som vi har gjort. Och det är 4 stycken spel. Det här är det första av dem, det heter Dear Leader. Det här är alltså ett spel som utvecklades totalt under 14 dagar. Ja, och det kommer att ha lite buggar i sig, så att om det hänger sig och sånt så... Det är prototypsatt. Ja, det är en prototyp som gjordes som sagt under 14 dagar. Och allting i spelet finns förstås inte med, utan det här är en prototyp. Den här visar man upp för att säga, det här spelet vill vi göra, får vi det? Kan vi säga. Ja, det ska vi avgöra, så att det är vi som är juryn. Nej, det. Ja. Det här är Dear Leader hur som helst. Click to elect, så då gör vi det då. Ja. Ja, vi får välja mellan den här snubben. Kan man bläddra kanske där nere? Kvinnlig eller manlig? Det verkar vara det som är valet då. Kvinnlig? Ja, varför inte? Det är alltid trevligt att tar vi en kvinnlig ledare. Ha kvinnligt kön. Ja, det här är teamet då. Duncan Buelle, Paul de Bois. Jag antar att det här är en laddningssekvens. Charmig musik det var. Alltså jag gillar grafiken än så länge och musiken. Det känns väldigt sådär Sovjetunionen. Ja, det var ingen laddningssil, det var som inte hade klickat bara. For centuries we knew only the cruelty and decadence of the Tsars. As serfs in their fields, our backs broke with toil. Our will, however, did not. A woman of destiny and wisdom, and vision, our exalted dear leader, emerged to lead us in the glorious revolution against Tsar. The struggle was bloody, yes, but in the end the wheel of progress turned, and the people rejoiced with one mighty voice. The old ways have been done away with. It is now year 1 of the state. Our leader stands astride the threshold of history. We await their guidance into this shining new era. That's it. Spännande. Den sätter ju höga mål för sig själv. Okej. Det blinkar där. Ska vi klicka där först kanske? Klicka på blinket. Ja. Good morning, dear leader. I trust you well. I must remind you of an urgent matter. You might recall that you wisely executed the previous Minister of Development during your takeover. It is critical that you appoint a replacement. I have placed the profiles of your candidates, the candidates you requested, on your desk by the edits folder. Det är väl den här då. Då ska vi se. Där får vi skriva även via pointa då, men låt oss kika. Det kanske var den bredvid. Jag kan välja mellan Max Fielding och Hunter Armstrong. Okej, Max Fielding. Moral character, Max is emotionless and practically actionless. He has accomplished some in his career, but just enough to get by. He has been described as an inert gas. Interest, gourmet foods and debauchery. Okay. Hunter Armstrong, moral character, Hunter is unflappable and cocksure. He is an... jävla svåra ord. He is an adroit negotiator by day and philandering womanizer by night. His ambitions know no bounds. In his mind, your job is his in a couple of years. Interests is alcohol, cigarettes and women. Det känns jobbigt. Jag tycker att av de här 2 pissiga alternativen så tycker jag Max verkar bättre. Ja, vi tar Max. Vi måste sätta en stamp. Stamp that shit. Vilket fint official seal vi hade. Han har ett nytt meddelande. Dear leader... ska jag läsa sen? Nej, jag märkte det. Dear leader, I am your minister of justice. I would like to bend your ear for a moment. I see you have selected your new development minister. You chose the exact man I would have chosen. You are clearly a strong judge of character. Pleasure. If I may say, it was also wise to dispose of the old development minister in the way that you did. Det är direkt. He was despicable nuisance of a man, a waste of oxygen.
I can think of many... Det blev Borat nu. I can think of many reasons why you might take them out, but I am curious. What tipped the scales for you? Det ska jag svara. Okay, that is none of your concern. He asked too many questions. I don't like questions. Eller he furnished his apartment with funds from the people's treasury. Det här känns som den enda vettiga anledningen. Ja. Att han stal statliga pengar. Ja, men vi är väl vettiga människor. Försöka köra det här good way. Then he was dealt with most appropriately. If we don't have justice in our own ministry, how could we maintain the trust of the people? We are in good hands. Yeah, you are. Men fan vad det ringer. Kan man göra lite med klockan? Ingenting. Klockan är 11. Jag kan stämpla något kanske. Man kunde verkligen stämpla något. Stämpla. Nej, det finns inget att stämpla. Vad kan du inte bara lagt lite papper som man fick stämpla? Nästa decree. Papper ska alltid finnas på bordet. Se vad glada folk är. Det är väl, men det är väl precis i början också. Jag ser det som att än så länge gör vi ett bra jobb. Ja. Slösar jävligt mycket på papper. Okej. Reports kan vi också kolla. News transcribed on the first of the first. Local elderly woman Nadia Kipnis has lost her cat. It is black with 3 white spots. If you find this cat, please return it to her at this address. At the symphony this evening, a program of 3 violin concertos from masters of the late 18th century. Starting Tuesday, there will be a new modern art exhibition in the National Museum featuring many bold new creative visions inspired by the recent violence. Okay. Nästa sida. Conversations with Carl Ward. Den där var... Det är något som har hänt. Directives. Det är vad jag har bestämt. Reports. Ja, det är om honom. Ja, det är informationen vi har samlat på oss. Vad snygg han var. Han känns mätt. Så, nu ska vi kolla vad du vill. I am Lenny Starr, your Minister of Public Enlightenment. I'm here to help the people understand the party's message and to assist you with any miscommunications. Before we get to that, however, there is one thing we should resolve up front. I need to know how you would like your country to address you. You can submit an official title edict to designate your desired phraseology. I'm sure you will have more to discuss soon. Until then... Så du ska bestämma vad de ska kalla mig. Supreme Computer of Awesomeness. Hoppas jag på. Jag tror du ska klicka där, ja, som vi gjorde sist. Nej, men på inne i rutan. Jag försöker, men det händer ingenting. Kan man skriva? Oj. Supreme Computer of Awesomeness. Supreme Computer of Awesome Sauciness. That's saucy. Of sauciness cake powders. Nej, jag vet inte. Awesome sauciness. Ja. Jag går med på det. Now stamp it. Nu är det jävligt officiellt här. Blå lampa. I noticed men that det var jag som gjorde honom. Förlåt. I noticed that your last edict was stamped with a generic state seal. If you like, I can order a custom stamp until using your personal seal. Det är klart vi ska ha en sån. I think it would give your decrees a bit more gravitas. I have put the official seal edict in your edict folder. Såg du vad lycklig han var? Det var därför jag skrattade. It is imperative that all edicts bear my seal. I'll have a peek. This does not seem urgent, but I'll give you some thought. A stamp. Would it occur to you to bother with me piddly shit like this? Det är klart det här är viktigt för oss. Ja. Very good, Supreme Computer of Awesome Sauciness. Vad glad han blev. Vi får rita. Make a pretty ass computer.
Känns verkligen som... hur spenderar du din tid som Supreme Leader? Ritade jävligt snyggt dator. Lite djup. Får vi ta en på? Nej. Jo, det här. Vad är det på datorn? Kommer till det. Så, här är musen. Och så går det en sladd, för det här är en gammal dator. Här går en sladd här också. Ja, det här är ju gamla tider. Kunde man inte ha trådlösa grejer. Jag tror att det är DOS. Det skulle bara vara silly. Det är DOS, så det är en slags text bara som Gillar mina DOS-textgrejer. Så. Fin. Ja. Vänta där. Och så den. Vad är det där? Är det en snopp? Och så lite hår på den här. Det finns faktiskt en anledning till varför vi... Det går inte att sudda! Jag var helt säker på att det skulle gå att sudda. Det finns en anledning till varför vi gillar att rita snoppar. Gör det? Ja, det kom ju när vi spelade, eller när vi tittade på West Wing. Jag råkade backa. I alla fall när vi kollade på West Wing, så om ni har tittat på serien så är det väldigt ofta som de gör så här shortcuts när de bara ger varandra lappar och man får aldrig se vad det står på lapparna. Så tänker vi inte att det är de som ritat snoppbild till varandra. Den värsta var väl den när Rob Lowe är i en annan stat och vad heter han huvudrollen? Ritar bara give this to him. Och så är det ett kuvert och så öppnade tänker jag snoppbild. Vad fan? Martin Sheen, menar du? Presidenten? Nej, inte Martin Sheen, utan han som jag tycker är så snygg. Josh. Han heter Josh i serien, jag vet inte vad han heter i verkligheten. Josh Lyman. Ja, jag gjorde om det här snoppfritt nu. Okay. Det känns som att att det liksom är inåt. Förstår du vad jag menar? Vid datorn, att det inte är skitsamma. Jag ser det, ingen annan kommer se det. Så, nu är jag jättenöjd med min gamla dator här. Det är jättefin. Stamp där. Ska jag stampa? Men skriv kanske. Ja, sista gången använder den där fula. Ja. Nu vill de något igen. Det blinkar på den röda också. Your new stamp has arrived, Supreme Computer of awesome sauciness. The next design is far superior to the previous one. Vad fint. I have placed it on your desk. Får jag provstämpla något? If you decide you would like to change it again, you can find another blank stamp edit in your files. Ja, bra att veta. Yeah. Det var en röd grej också. Jag antar att det är... det är mycket... A day has passed. Måste kolla hur de mår. Alla är fortfarande skitglada. Den där har vi inte klickat på. Oj! Vill du göra? Vilken snygg knytnäve. Hur ska han låta då? Ta något som du kan bibehålla. Ingenting. Vänta. As we discussed, the secret police is standing by to commence surveillance on anyone suspecting of acting against the Republic. Unfortunately, not even our department is exempt from the bedlam of paperwork. We require that you submit an edict for your will to be done. Fan vad fort han pratar. Det blev så. Ja, men det är en skön grej. Surveillance edict. I authorize my secret police to force to conduct surveillance on suspicious persons. Nej. Men klicka på den edikten igen. Vi kan kanske välja att göra vad vi vill här. Jag väljer vem vi ska säga. Ska vi spana på Max Fielding, min egna kille, Helmut Kappel. Kan vi läsa om dem innan vi... Felix Chica. Moral character, stoic and contemplative, he has a razor-sharp mind that sees all of the angles people are unnerved by his penetrating stare. Not much is known about Felix outside of work, but he is very private, interests unknown. Lenny Starr, det är vår propagandaminister då. Moral character, highly educated and street smart, Lenny is the quintessential politician, a die-hard loyalist. She strives to show the party in the best light. She is career-focused and not known to waste time on petty pastimes. Interest, reading the news, writing essays on party ideology, practicing speeches in the mirror. Carl Ward har more character. Carl comes from money. His father was a prominent justice minister before him. Many suspect that he rose to power on his father's coattails and has earned very little merit. No. He sees bending the rules as part of his job as justice minister. Interest, poker and his German shepherd.
Helmut Kappel, moral character, can deftly manage hectic office communications while maintaining a kind demeanor. He has no ambitions for power. His motivation is to serve and to do his job to the best of his ability. Interest, rare stamp collecting, racquetball, feeding pigeons in the park. Jag tror på Helmut eller Felix, för de är, eller Leni, de är alldeles för goda för att, eller så, men alltså jag tror att Felix är den som man ska vilja, för att den är suspicious liksom. Ja, men det jag menade var att Leni, för att hon är too good to be true, och Helmut för att det är så här, Feeding pigeons in the park. ja, det är något shifty med Helmut, säger jag. Alla vet ju att pigeons som de vet bara på Morse kod. Jag får se vad ni snygg stämpel jag har. Vad har vi här? Fin konst. Ja, antar det. Thank you for selecting me for the honorable position of Minister of Development, Supreme Computer of Awesome Sauciness. I will not let you down. The revolution was a success, obviously, but it was not without cost. Han ser ut som en blandning mellan Reinfeldt och Göran Persson. The fighting took a toll on the country's infrastructure, and our efforts to modernize have been floundering. The people are hopeful for the future, but they need sound leadership to rebuild. I have outlined a few areas where we might start the rebuild process. We can't just do it all, but we have to start somewhere. Please review my 5-year plan proposals in your edict folder and let me know what you decide. Det är mycket så här, lyssna på. Det var en urgent där också, report. Ska vi ta det först då? Vad är urgent? Now occupying the seized Tsar Palace and calling herself Supreme Computer of Awesome Sauciness, the occupying government has begun to issue proclamations showing clear intent to control the populace. At the symphony this evening, a program of 3 violin concertos from mouses of the late 18th century, local elderly woman Nadia Kipnis has lost her cat. Ja, den har vi läst. Jag glömmer bort att jag behöver prata i mikrofonen. Okej. Så att det kommit nya nyheter, alltså. Det är det urgent betyder. Att det har kommit upp nytt. Ja, fast det här är ju... Det är nya. Det här ser ju inte jättebra ut. Nej. Men ska vi ta itu med expansion innan vi går vidare? 5-year plan. Vad har vi för 5-year plan då? Mass literacy, industrialization, agriculture eller hospital modernization. Jag säger utbilda. Vi måste ju vänta och kolla här. Elevate the education level of the nations with upgrades to the school system, industrialization, increase commerce and enhance prosperity with technological inventions, agriculture. Our farms are currently inadequate for our ever-growing population. It is time to increase production. We must reverse the sentiment that it's more dangerous to go to our hospitals than to stay away. Okej. Jag antar att hälsofrågan i landet måste vara ganska låg eftersom den här ens är med. Det här är ju för att förhindra en svältkatastrof. Det här är ju för att ha en god framtid, och det här är för att ha en ännu godare framtid. Det känns som att det här är någon slags så här, behovstrappa. Okej. Jag känner att svält är den mest basala av de här sakerna. Okay. Har vi för lite mat i landet så kommer vi få problem. Okej, men då kör vi agriculture då. Jag litar på dig. Har man så här snygg stämpel, då har man inte fel. Gud vad det blinkar. I just received news from your agriculture project edict, Supreme Computer of Awesome Sauciness. Well done, some I say. In it, I sense an opportunity. The people are still aglow with the spirit of revolution. A campaign with a strong slogan behind it would feed off this energy, bolstering support, ensuring its success. And you need only enact what you will with an enlightenment campaign edict, and it shall be on the lips of 1 million within a week, I promise you. You are a good credit to our minister, Lenny. I shall make it so. A good idea, but let one thing be clear. This was my idea. The wisdom of my plan is undeniable.
The people do not need convincing. Jag tror att you are a credit, Lenny. Let's be friends. Thank you, Supreme Computer of Awesome Sauce. I live to serve! Sa hon på slutet. Då ska vi se. Propaganda. Feeding the people. Feeding the people. Let's not lie to our people. Oj! Ja, den. Nej, vi hade inte gjort den. Det var länge sedan vi gjorde den röda. Gör den röda! Nej! Men... I'm not sure if you're listening to the radio, Supreme Computer of Awesome Sauciness, but there is a journalist spreading some crazy rumors about your fighting days in the revolution. I'm sure it's not true, but he says you order a village put to flame in order to keep it from the enemy hands. He claims that hundreds or possibly even thousands were killed in the fire of fabrication, no doubt. We need to quash this rumor before it besmirches the integrity of the party. I can quickly discredit this journalist before he causes too much damage. You must just say the word. Let us make a fool of him. He's not the only one who can spread rumors. I think this might require a different approach. Let me consider. He wants to spread rumors. I'll spread his entrails around the square. Jag tror att... Different approach. Yeah. Oh well, that is your prerogative, Supreme Computer of Awesome. So let me know if you change your mind. Röda, sa du? Ja, det är han. Så vad ledsen han såg ut. Supreme Commander of Awesome Sauciness, our surveillance operation has concluded. You will find the full report in your files. This man does nothing notable. You won't find anything interesting in the report. If you'd like to dig in further, feel free to submit a search edict. Helmut should have added one to your files. Oh, a day has passed. Hur mår de nu? Det är fortfarande det är kalas. lite mer byggnad nu, va? Lite så här agriculture barn. Ja, det här är silos här. Men folk verkar ju glada. Då ska vi kika på discredit. nej, det skulle vi inte göra. Propaganda, det är vi klara med. Propaganda message. Okej, det var ingenting här. Det här är mina files, va? Man kunde gå tillbaka om man vill göra surveillance på någon annan. Det var det jag lite inne på. Skulle jag vara reports? Played racquetball with man, argued with man broke racket, left abruptly. Worked at desk, wrote things on paper. Left work, walked to market, went home. Ironed suits, starched shirts, flipped through stamp album, fell asleep on album at table. Han har verkligen jättetråkigt liv. Ja. Här är vi just det, han. A respected award-winning journalist with a specialty in exposing dirty politicians. Humiliating corrupt. Det är hans intresse. Alltså. Men jag är inte korrupt. Nej. Än. Vad är mina Ska vi files? göra en test, kolla den andra snubben som verkar lite suspicious, eller ska vi låta det vara? Lite musik. Allting blir bättre då. Vad vill du? Reinfeldt gör ungefär som klonen. I was heartened by your choice to implement the agriculture plan, Supreme Computer of Awesome Sauciness. There are two ways we can proceed. I can redirect some taxes to the small farmer subsidies. This will help control food prices and reduce poverty among farmers. Lastly, we can try implementing collectivized agriculture. And this will increase efficiency and most productions by redistributing the farmland evenly among the farmers. Which method would you prefer, Supreme Commander of Awesome Sauciness? The way forward is sacrificing cooperation. Collectivism is too disruptive. Let's try subsidies. Den tror jag på. Okej. That is what I've chosen, Supreme Computer of Awesome Sauciness. I will make it happen. Jag hoppas de fortfarande är glada över mig. Märker vi snart.
Just det är han. Supreme Computer of Awesome Sauciness. It sounds like this journalist is making problems for you. We can obviously eliminate the problem, but if you do not want to take that risk, there are other options. If you submit an intimidation edict, we can put the fear into him. Sometimes that is enough. I wait your orders. Vi ska inte skrämma honom. Nej. Oh, Det är en fanfar? Vad är det för fanfar för? Jag vet inte, men det kommer blimps. Vet du vad? Ja. Jag tror att det här får räcka med våran lilla titt på Dear Leader helt enkelt. Vi återkommer imorgon med ytterligare ett spel från Amnesia Fortnight 2014. Yay!